Hallå, hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Att köra Audi, det är ju inget man tackar nej till. Och därför gjorde inte jag det när en följare hörde av sig och frågade om jag inte ville provköra hans SQ8. Och SQ8 är ju en bil jag inte har kört på kanalen tidigare. Jag har kört Q8 i somras här. Men nu är det vinter, det här är en SQ8, det är Audis absolut flaggskepps SUV. Den är jättestor, massa motorer, det är 3 stycken faktiskt. Och här har vi också 22-tummare. Så att det här är en bil som älskar ström. Och det är som sagt väldigt kallt idag, så jag tänker att vi hoppar in i bilen istället och pratar lite mer där. Och så kan jag värma mina händer istället. Då har vi hoppat in då, och jag tänker att vi ska börja röra oss mot Uppsala. Jag befinner mig i Stockholm nu och vi vill ju se förbrukning här, så jag återställer. Så jaha, ska jag starta bilen helt så. Så lägger vi i driven här och sen börjar vi rulla, och så tänker jag att vi kan prata lite under tiden. För som sagt, Audi SQ8 e-tron har ju 3 motorer. Och de här 3 motorerna producerar total effekt på 370 kW. Det är upp från 300 kW på vanliga Q8. Det är också 503 hästar. Så det finns ett extremt klös i den här bilen. Och det märker man om man kollar 0-100 siffran. Där den här bilen kan göra 0-100 på 4,5 sekunder versus den vanliga Q8 som ligger någonstans runt 5,5 om jag minns rätt. Det är också ganska mycket vrid i den här. Vi har 994 Nm versus 664 Newton i vanliga Q8. Och allt med SQ8 är liksom gjort för att det ska vara så mycket vrid det bara går och så mycket kraft som det bara går i en och samma bil. Då har jag kommit upp på motorvägen då, för att jag är på väg till Uppsala. Jag vill ju se vad förbrukningen på den här bilen är. Den är ju inget att skryta med. Det kan vi ju gissa på när vi kollar på VLTP:n här, som är 49 mil när den vanliga Q8 har 58 mil enligt VLTP blandad körning. Och det är för att batteriet i den här bilen är 114 kWh brutto, vilket är samma som i vanliga Q8, 106 kWh netto. Och lägger du till en motor och massa extra kraft, ja men då kommer ju VLTP sjunka rejält, och det gör den ju. Det här är tveklöst en av de absolut törstigaste bilarna jag troligtvis kommer att köra på kanalen på väldigt länge. Han som har den här bilen, han berättade att han snittade väl runt 3,6 kWh per mil nu vintertid, och den tiden som han har haft bilen, och det är ju inget bra resultat. Men varför väljer man en SQ8 då om man har en så pass hög förbrukning? Ja, allt har ju inte med förbrukning att göra helt enkelt. Utan den här personen som har den här bilen berättade för mig att han tycker att det är viktigt med snygga bilar och komfortabla bilar. Och då föll SQ8 in perfekt i de bilarna som hade möjlighet att levereras i det tidsspannet där han behövde en bil helt enkelt. Det får man väl säga att SQ8 är en bekväm bil. Jag har ju kört Q8 tidigare, och den är ju otroligt trevlig med sin luftfjädring, och SQ8 är ju precis likadan. Den här bilen står på 22-tumsfälgar för att göra den riktigt fet. Och det kan ju förstöra komforten lite, men det skulle jag säga att luftfjädringen bygger upp det, så att man vill ju komma åt utseendet här istället. Och vi har även i den här bilen har vi de här komfortstolarna som Audi har. Det är inte sportstolar som normalt sett kanske sitter i en SQ8 eller de flesta Q8 också skulle jag gissa. Sportstolar är ju standard, utan här är det komfortstolarna. De har massagefunktion, det är nappaläder, det är ventilerat. Allt är liksom fokus på att det ska vara riktigt bekvämt att sitta här. Och vi har lårbensstöd såklart, och allting är bara trevligt så att säga. Vi har riktigt läder i kupén också. Vi har bra kvalitetskänsla på det vi tar i och sådana saker. Och man blir liksom, man känner sig omhändertagen och lite mer omsluten här än i många andra bilar till exempel.
Och just nu så är jag på väg till Uppsala. Tanken är att, ska vi ha en olycka här fram också, så får vi nog bromsa in. Men tanken är att kolla lite just vad vi kan förvänta oss för förbrukning. Och det här är ju inget räckviddstest så, men det är intressant att få ett hum om vad man kan ligga på när man har en av de absolut törstigaste bilarna och åker motorväg i 110 så här. Men jag åkte ju till Stockholm i min BMW i4 och den... Det är ju inte bilar som ska jämföras alls, men nu gör jag det bara på basen att båda är från Tyskland och då är ju SQ8 här nu otroligt mycket mer bekväm. Här kan man ju ligga och glänsa på ett helt annat vis än i en i4. Nu har jag kommit till Uppsala och av någon oklar anledning så går det i 40. Och det gör ju att förbrukningen sjunker en hel del. Så just nu ligger vi på 33,8. Men innan vi kom hit, när vi låg och faktiskt pendlade i... Eller när vi låg... Ja, okej, det är plogbilar där framme tror jag. Eller saltbilar. Men då så låg vi i runt 35 kWh. När vi låg liksom i 110. Och... jag hade tänkt att vi kommer till Uppsala här och så svänger vi av för att titta lite mer på bilen. Det här är ju inte Sportback-varianten som jag har tittat på tidigare. Så jag tänker att vi vill ju titta på baksätet, vi vill kolla bagaget. Och sen så tänker jag att vi ska försöka hinna med en lite laddning också, för det är ju ändå en Fat e-tron. Men... jag skulle vilja göra av med lite mer energi och framförallt så skulle jag vilja lägga i sportläget för att se liksom verkligen den här kraften som kommer för SQ8. Just nu ligger vi i efficiency-läget och har fortfarande dessa siffror. Och efficiency-läget, det är ekoläget på Audi-språk. Så att jag vill få upp förbrukningen lite för att göra av med mer energi så vi får en bättre laddkurva sen. Och så ska vi kolla på lite interiört och sådana saker, tänker jag. Nu när jag kör i stan så här, då märker jag igen det här vinandet från motorerna i bak framförallt. Det här var ju någonting jag klagade på i Q8 e-tron när jag körde den i somras. Att man hör när man gasar och bromsar de här vinande motorerna. Det är ju inte jätteroligt tycker jag att höra elmotorer. Fossilmotorer kan vara kul att låta när de låter, men vinandet från elmotorerna köper jag liksom inte. Och en bil som kostar, den här har ett listpris på, om jag minns rätt, 1,4 miljoner. Jag tyckte inte att det var okej när bilen kostade 1 miljon som jag, Q8 som jag körde i somras där någonstans. Nu har vi gått upp ett pris och det är en till motor där bak och vi har fortfarande det här vinande ljudet. Och då är det just när man ligger i 30, 40, 50, 60, 70 där omkring. Sen när man kommer upp i liksom över 70, då tar allt annat ljud över så man hör inte det. Och det här är inte ett ljud som du hör heller när du har media på, utan det är ju framförallt när man ligger och kör kanske 40 så här i stan, gasar, bromsar mycket och man inte har någon musik på, som jag inte har i det här fallet. Då blir det väldigt ljudligt så. Men i övrigt så är den ju väldigt tyst. Den har ju massa sådana här säkerhetsfunktioner som såklart alla Vagebilar har. Med stoppsystem och den har ju, ser ju själv framför och kan nödbromsa och sådana saker. Det är problemet med den typen av system, det gäller ju inte bara Audi, det är ju alla bilar. Att när det är sånt här väder, då gäller det ju att vi som förare är extra alerta, för att då är inte de där systemen att lita på. Och det är likadant med stödsystemen. När jag åkte till Uppsala här så var ju det lite svajigt. Det var kanske inte lika stabilt som jag mindes det. Och det är ju mycket för att den inte ser linjerna framför mig. Den har liksom ingen referens på vart man ska lägga bilen. Det är väldigt mycket plingande och plångande upplever jag det som. Jag upplevde inte alls att det var det tidigare, men det kanske är inställningarna i den här bilen. Varje gång jag får ett meddelande i förardisplayen så kommer ett plingplångande. Och vi har ju även det här tjutande ljudet när man kör över hastighetsbegränsningen. Väldigt intensivt plingande.
Och det finns säkert ett bra sätt att stänga av det, men jag har inte lyckats lokalisera det än. Jag har inte direkt brytt mig. Men nu borde det, precis. Nu kom det inte bara för det. Där har vi det. Det är väldigt ganska högt att ta i, tycker jag. Det är inte så doft som vissa har valt att göra det på. Nu börjar jag närma mig E4 här igen efter att ha varit och snurrat lite i stan. Och jag tänker att det är ju perfekt läge att lägga i det här sportläget då. Som jag trycker på drive mode här nere. Och så gick jag tydligen åt fel håll. Offroad ska vi absolut inte till. Vi ska till dynamic. Nu jävlar. Ska vi se vad den här bilen går för. Oj. Det märktes direkt i ratten att den är lite styvare än vad den var innan. Vilket i och för sig är ganska vanligt. Står S här också. Jag antar att det ska stå för sport eller något sånt. Bältet har också dragits åt och sitter fast. Så att jag är liksom låst i position. Ska vi köra nu då? Oj, ja, den tappar ju greppet. Så att vi kommer inte få någon 4,5 sekund här, men... Nej, nu bränner det på bra. Nu ska vi ta och släppa också. Så att vi inte gör allt för dumma saker. Men det är en bra fart när väl bilen fick grepp. Och fick tag i asfalten och började gasa. Har jag ingen bakom mig, det är bra. Då kan jag leka lite. Kan jag gå ner till 90 så här. Och så trycker jag där. Och genast så går antispinen igång. Och försöker styra upp bilen för att bilen tappar grepp direkt. Det är sånt väglag, det är inte sportigt väglag nu. Men tre motorer, 4,5 sekunder, hur många ton den här nu väger, 2,5 eller något sånt. Det är rätt häftigt att se och liksom sitta här och göra det. Och veta att bilen kan göra det när man ändå sitter så pass bekvämt och så pass tyst som det ändå är i kupén. Men jag tänker att jag ska svänga av här framme i norra Uppsala och kolla lite bagage och baksäte där. För det är ju faktiskt någonting som är helt nytt på mina e-tron-videos, tror jag. Åtminstone inte den Q8 jag körde i somras. Då står vi på min vanliga inspelningsplats här och jag har ju redan gått igenom Q8 en gång i en video. Så jag kommer inte göra det allt för mycket i den här videon, utan det är mer... Det här finns och eftersom den här är kombimodellen, om man ska säga så, så har ju den lite mer lastutrymme och det tänker jag att vi vill prata om. Jag vill bara nämna kort dragkroken här, det är jag som har monterat den. Det var ju inte jätteroligt, den är inte elektrisk så att man behöver göra det manuellt och man blir grisig om händerna och jävligt. Elen fälls ner och den var jättesvår att få tag i, väldigt trög, så man fick verkligen kämpa med händerna, blev ännu smutsigare. Kändes inte värt en bil för 1,4 miljoner. Den där ska ju naturligtvis vara elektrisk. Men när den väl är ute då får man dra 1800 kilo eller 750 kilo om man har B-kort som jag har. Men ska vi ta och öppna här då? Här har vi den fina röda S-loggan som visar att det här, det är en dyr Audi. Men när vi väl öppnar här så har vi tillgång till 569 liter och det är ju faktiskt bara till hatthyllan här som jag drar ut den. Så har vi ju lite utrymme kvar här, men Audi har ju också jobbat mycket med en väldigt sluttande baklucka här som gör att vi får ju väldigt lite utrymme. Vi vinner ju väldigt lite med kombimodellen så att säga. Jag tycker ju personligen att Sportback-versionen är snyggare, men säg inte det till min poddkollega Peter Esse för han håller absolut inte med. Men här bak så kan jag också fälla sätena direkt. Det är också 40-20-40 uppdelning på dem så att det är smidigt. I övrigt så är det inte så mycket mer som händer här bak. Vi har ju lite utrymme även här under som vi kan göra lite saker med. Och här står det en kasse med boxeringslinjen bland annat. Men vi har ju faktiskt en frunk på e-tron som har plats för 62 liter. Och där kan vi lägga laddkablar och sådana saker. Som när det är fullt här, vi fortfarande kommer åt. Tänk så smidigt det kan vara med en frunk ibland. Ska vi ta och kolla baksätet på den här bilen. Och det jag framförallt vill visa här nu då, det är ju huvudhöjd och sådana saker. Eftersom sportbacken som jag hade i somras, den börjar ju slutta här någonstans. Jag kommer inte riktigt ihåg vart. Så vill jag visa så att vi har även kombimodellen covered så att säga. Och
om jag sätter mig rakt, sitter för det första väldigt bra i den här soffan, eller sätet, eller vad man nu ska kalla det. Även här har vi ju nappaläder, äkta läder, himla trevligt. Vi har också inbyggda sol... vad heter det? Inbyggt solskydd, jättetrevligt. Något som alla bilar borde ha, det är ju bara, det är så enkelt, så smart. Men det är inte samma kvalitetskänsla på dörren när vi tittar runt så med, som i fram, men vi har fortfarande en god kvalitet, det skulle jag absolut säga. De här komfortstolarna har ju inte inbyggda nackstöd, utan nackstöden sitter ju på såna här skenor, eller vad heter det? Ja, ni vet vad jag menar. Har man sportstolarna så följer de liksom med upp här nackstödet. Och nu när man har komfortstolarna så blir det ju mer luftigt för mig i bak, vilket känns trevligt. Det är ju en ganska mörk bil så. Det här panoramataket hjälper ju såklart till också. Men ska vi ta och prata om den här huvudhöjden då? Och ja, jag får ju in alla mina fyra fingrar utan problem. Får jag in hela, nej, jag får inte in knytnäven. Men fyra fingrar utan problem här. Så att det är bra takhöjd. Och här har jag även en display så att jag kan justera min egen klimatanläggning till exempel. Och sen har jag även två USB-C och en 12 volt här i bak också. Så att man är utrustad. Den här stolen har en välkomstskär grej som gör att när jag öppnar dörren så åker den bakåt. Så att det finns lite mer utrymme än vad man kanske tror. Jag är 180 lång och jag har ju inga problem med utrymme. De flesta som kommer sitta här är antagligen 180 eller kortare, och de kommer utan problem få plats här bak. Ta en titt på bara inredningen inne i bilen, så är den ju väldigt Audi och den är väldigt lik Q8 som jag hade. En skillnad som är den här fake träfaneren som finns. Men som ni ser så är den inte i träfärg, och det är ju jättebra, för att det är ju jättefult. Utan här är det i grått istället, och det är även lite textur när man tar på det, vilket gör att det hela känns bara mycket trevligare, och den, jag accepterar den mycket mycket bättre, eller mer än till exempel hos Tesla där man har den här träfaneren. Den färgen är ju något jag inte tycker om. Jag har ju sagt flera gånger att jag inte är så förtjust i det här med träbilar, och det vidhåller jag. Men det här är ju ett mycket bättre sätt att göra det på. Men i övrigt så är det ju inte så mycket mer än liksom, det är ju Audi, det syns ju lång väg när man tittar in i bilen. Och det var precis det som ägaren var ute efter. Han ville att det skulle kännas inte särskilt elbils eller spaceat eller framtidsrymdfokus, utan man skulle sätta sig i bilen. Det skulle vara komfortabelt, bekvämt, och man skulle bara känna sig att jag sitter i en bil. Och det tyckte han att Audi hade lyckats jättebra med. Och jag håller med honom. Man får inte någon elbilskänsla här. Om man nu ska prata om en sådan. Men det är ju heller inte en elbil. Q8 e-tron är ju byggt på en plattform som kommer från fossilbilshållet sedan tidigare. Så att det är ju inte en äkta elbil heller. Kan ju vara en av anledningarna. Och sen till slut så var det lite laddning här. Och då har vi ju DC-porten här framför förardörren. 170 kilowatt kommer vi upp i, precis som vanliga Q8 också. Och sen finns det ju även 22 kilowatt AC-laddning om man väljer det tillbehöret, vilket finns på den här bilen. Annars är det 11 som standard, men det finns ju också en AC-laddare på andra sidan också. Så att när man väl är hemma, då spelar det liksom ingen roll vilken sida man står på. Det är ju smart. Men när det kommer till DC-laddning, då är det bara den här sidan som gäller. Och om vi tittar på vilken hastighet vi är uppe i nu då, så är vi uppe i 93 kilowatt. Batteriet är väl ganska kallt, kan jag tänka mig. Den här bilen har ju dragit fruktansvärt mycket under de här timmarna jag har haft bilen. Jag har kört omkring 10 mil just nu. Började på 73%, kom hit med 37%. Och då är det motorvägskörning och lite stadskörning i minus 8, blåst snö så. Men det är också en otroligt törstig bil. Det går ju inte att komma ifrån, och det känns som att om det var det som vi skulle bevisa, så har vi bevisat det nu. 73 till 37,
på 10 mil, det är ingen jättebra siffra. Men som sagt, ägaren till den här bilen, han säger det, han struntar i förbrukningen. För att han kan ladda hemma, han kan ladda på jobbet och det är inte ett problem. Det han ville ha, det var en okej, alltså en riktigt komfortabel pendlarbil och en snygg bil. Och ja, jag håller ju med om det i alla fall. Jag tänkte att vi ska avsluta den här videon, men jag ska också säga att jag vill låta den här ladda lite så att ni får se laddkurvan här sen. Jag kan göra så att jag kastar upp den här redan nu så ser ni den innan jag har hunnit sett den för att spara lite tid, för att det börjar bli dags för mig att röra mig tillbaka till Stockholm igen. Och där ska jag hämta upp min BMW. Det är lite skillnad på de här två bilarna, det kan man minst sagt säga. Men SQ8 e-tron. Ja, det har ju inte pratat om pris än. Det måste vi göra. För den här bilen kostar närmare 1,4 miljoner. Den börjar på 1,16 miljoner. Och vanliga Q8 55 ska jag säga, som har samma batteristorlek som den här, så att vi inte jämför äpplen med päron, tänker jag. Den börjar på 957 000 kronor, så att den här börjar på omkring 200 000 kronor till. Och för det får du lite så här SQ8 coola grejer, och du får framförallt den tredje motorn. Det är kanske mycket det man betalar för. Så vill man ha det så kan man absolut köpa sig en SQ8 e-tron. Jag kommer inte rekommendera det till någon, för att det här är en bil som, det här är själva definitionen av den bil som jag inte tycker borde finnas, om jag ska vara helt ärlig. En stor vräkig SUV med jättestort batteri som inte kommer särskilt långt, väldigt törstig. Enda anledningen att den kommer väldigt långt är för att Audi har klämt in så mycket battericeller de bara kan i den här. Och jag tycker att man borde bygga elbilar mer, med mer fokus på ekonomi, liksom att bilen ska vara snål och inte dra lika mycket istället. Ta till exempel Tesla, är ju kungar på det där. Deras bilar kommer ju längre än många andra, även fast de har ett mindre batteri. Ja, varför är det då? Ja, men Tesla har ju jobbat med förbrukningen, och det har Audi verkligen inte gjort på den här bilen. Och inte blir bättre när man slår på 22 tummare, men snyggt är det i alla fall. Och det är väl det som man kan tycka i alla fall. Så jag hoppas att ni tyckte om den här lilla spaningen på SQ8 e-tron, och har ni några frågor eller någonting, så jag vill bara ställa dem i kommentarerna. Kan inte jag, så kan jag alltid fråga ägaren till den här bilen vad han tycker och tänker, eller hur det fungerar eller någonting sånt. Ska vi se. Uppe i 46% här nu. Nu har vi kommit upp i 110 kilowatt, men det vet ju redan ni eftersom ni har sett den här laddkurvan. Ha det fint, så hörs vi i en annan video. Jag lovar, det kommer mycket annat spännande. Imorgon så ska jag köra en Seeker 001, en av de första i Sverige. Den videon är nog släppt när ni ser det här, men titta på den härnäst om ni inte har något annat bättre för er. Ha det fint, så hörs vi i en annan video. Hej på er!